Sammandraget presenteras av Brännborns. Brännborns kläder, EM i Hyllinge och härliga hem. Här avgörs Skånederbyt. Jakob Johansson slår till med 19 sekunder kvar av förlängningen och Rögles tredje derbyseger mot Malmö den här säsongen är ett faktum. Malmös alla utvisningar, 10 stycken i matchen, präglade derbyt och Rögle bjöds in i matchen gång efter annan. Hemmalaget öppnade målskyttet. 15.48 in i första perioden fick Jyrki Välivaara hål på Kristoffer Nilstorp. Nilstorp som faktiskt räddade Rögle från fler baklängesmål i den första perioden. Inget derby utan heta känslor. I den andra perioden åkte Malmö på 5 utvisningar, Rögle 1. Inte förrän i det fjärde powerplay-läget kunde Rögle utnyttja överläget. 1-1 kom 14.35 in i mellanperioden. Ja, det var ju spel 4-3. Kenny och Jackie spelar ju båda. Sen spelar Kenny över en lång pass. Han får en lång sidningsflyttning. Så hinner jag få upp den lite och då går den in. Rögle inledde den sista perioden med en man mer på isen. Efter 36 sekunder kunde André Persson något turligt få in pucken bakom Janni Hurme i Malmö-målet. Akas skjuter in pucken, sen ligger den där och jag ligger också. Så jag bara viftar till den så går den upp i nättak. Det är lite som törmål som man har när man har lite flyt. 12 sekunder efter det att Rickard Demén-Vion suttit av sin utvisning kunde Malmö kvittera genom Thomas Wallgren. Den här gången kunde inte ens Kristoffer Nilstorp göra någonting åt det. Efter Malmös kvittering höjdes tempot. Båda lagen gick för seger och publiken, nästan 5000 i Malmö i stadion, tände till. Och efter 9.29 kom också ledningsmålet. För Rögle. Mattias Sjögren hittar Martin Johansson som kan styra in pucken från nära håll. Sen vände Malmö matchen. På 1,5 minut gjorde först Jan Öberg här 3-3. Och när sen Röglebackarna ställde till det i egen zon var det bara för Malmö att tacka och ta emot. Marcus Paulsson är den som till sist kan trycka in ledningsmålet. Inom loppet av mindre än 3 minuter åkte Malmö på inte mindre än 4 utvisningar och Rögle bjöds åter in i en match som annars verkade gå Malmös väg. Rögles kvittering till 4-4 med drygt 3 minuter kvar av matchen var snarlikt Rögles första mål och André Persson hade gjort sitt tredje mål i matchen. Sen tredje också powerplay 5-3 och då får jag också samma som första nästan fast den gången går det mellan benen istället. 1.49 in i sadden gjorde Rickard Demén-Vion sig skyldig till en interferens. Men Malmö lyckades inte utnyttja överläget. Kenny Jönsson, som spelat fram till alla Rögles mål hittills i matchen, skulle också stå för passningen till Jakob Johansson, som här gör 5-4 till Rögle, som till slut knep extra poängen. Ja, det är helt otroligt. Jag tycker vi gör en otrolig kämpainsats. Så. Sen att vi lyckas avgöra i sadden, det gör inte det hela saken sen. Men säger du annars om matchen som den gestaltar sig? Nej, jag tycker första perioden är väl ställningskrig. Andra tycker jag vi i stort sett spelar ut dem faktiskt. Jag tycker vi har en jättebra annan period. Sen i tredje, då är det mål till höger och vänster så då kan det gå hur som helst. Men vi slet på. Framförallt var det oerhört 2 viktiga poäng för oss. Jag tror det kvittar riktigt vem vi möter utan det är poängen vi är ute efter. Vi hade någon otursminut där när vi släppte in 2 på 45 sekunder eller något, men tyckte vi redde upp oss, vi ställde oss upp igen och sen tog Malmö på sig alldeles för många utvisningar som vi kan utnyttja. Så att, sen blev det man 5-4 så bör man kanske inte slå ner en kille framför mål. Men det är deras business och vi är glada att de gjorde det och vi utnyttjade det på ett bra sätt. Mm. Säger de stödet där ute? Rätt mycket Rögle support? Ja, absolut. Det är riktigt skönt stöd. Absolut. Jag menar, det finns ingenting annat att säga. Så det är fantastiskt fans. Så det är kul att kunna ge dem 8-9 poäng mot Rödhökan.